Ja, Hej och välkomna! Då ska vi dra igång med lite uppsnack till V86. Vi gör lite studiemiljö studiomiljö idag. Och vi ska väl gå bra i alla fall och gå igenom de här loppen. Vi inleder med ett lopp för eh, klassen. Ja, det är lite silverdivisionshästar. Jag tycker det här är ett rätt så öppet lopp. Tidig favorit, nummer tre och lång. Han ska givetvis räknas men har ju inte startat på ett ta Det är lite frågetecken med formen. Mycket sur uppåt kring ett ägargande. Eh, frågan är om Tommy här nere tycker av nummer fyra. IME Mine. I sådana fall hinner han förbi och då tycker jag ägargande är sårbar. Och jag litar inte fullt ut på honom och jag varnar istället kanske för nummer. Sex Odd Fellows jag jag var väldigt övertygande senast. Eh, helt enkelt frågan om att gardera här i den inledande avdelningen. Vi går vidare till nästa avdelning. Vi har en klar favorit nummer 9, Sensational Dream. Den räckte inte till seger senast på Sovalla då, den fick vandra ett ut om Q och var också lite trögare, lite bekvämare i stilen. tycker jag Det låter lite uppåt igen, och det kommer bli barfota den här gången. Det tror jag tror klart plus, Dessutom så tycker jag att motståndet ser eh, tunnare ut, och därför tycker jag att Sensational Dream är en klart motiverad spik, trots att den går ut igen från bakspår. Men den vann ju näs, eller för tre starter sen just från ett nionde spår, så att jag är inte orolig med tanke på motståndet, utan eh, till och med kan det vara den bästa spiken i omgången. En intressant finska kommer på besök i den tredje V86-avdelningen. Det är nummer tre Stone Isle Lilian, som har övertygat stort hemma i Finland. Hon var senast ute och vann på ett övertygande sätt. Från utvändigt ledaren. Värt att notera att hon då för första gången gick barfota runt om och Det var ett ytterligare plusfaktor. Jag tror att hon har en bra chans oavsett löpningsförlopp men hittar hon till ledningen, ja, då är det en riktigt toppchans. Jag tycker det här är ett, är ett alternativt spikförslag. Men det finns ju en del luringar bakom. Ett, Wingate Ida med perfekt läge. Har haft lite otur här på slutet. Nummer 9, Rujada Deirek, som vi väntar fortsatt på att hon ska få vinna. Och så också nummer 10, Geisha Sund, som visade lite förbättrade takter senast. Det är som sagt fyraåriga Stone, en hel del luringar med, som det känns. Vi går vidare till den fjärde avdelningen, Romeo la det är Nurmos och Jorma igen. Han är bra, det vet vi, men han levererar väldigt ojämnt. Och absolut ingen häst man vågar spika, Framförallt inte som favorit utan då letar man ju mot buden. De bästa motbuden... Ja, Bäst kapacitet vet vi att nummer 5, Tricky Track, har. Det är en högkapabel häst som kördes lite på safety senast. Det är ofta så där med hästar när de har gått och varit osäkra. Man vågar inte ladda lite och de ska hitta sig själv. Kapacitetmässigt duger han. Han är alltid en ständig outsider tills han vinner igen. De intressantaste buden hittar vi på startfollan, tycker jag. Nummer 2, Bonjour, Hornline som såg kraftigt förbättrad ut senast. fick ett bra lopp och avgjorde. Men också nummer fyra Hitman, som det var mycket snack på inför loppet senast. Högg dock i galopp från början. De här två känns klart intressanta på startvolten och ska med på systemet. I den femte avdelningen, nummer fyra Räckless favorit. Den här hästen såg jag för första gången på Sovalla i höstas. Då åkte den på stryk. men den var inte vilken häst som helst. Det var Maverick Man, som Svanstedt hade, då som vann på ett mycket övertygande sätt. Den har ju sedan mera rollat upp segrarna och vunnit V75. Räckles vann också ett lopp efteråt, men det har blivit eh Lite galopper här på slutet, visade dock full form senast då den efter en stor startgalopp flög fram och var nära i mål som fyra. Jag tror att han har överlägsen fart här. Jag tror också att man kör lite mer på säkerhet och jag tror att det är vinnaren. Jag tycker det här är ett bra spikförslag också. Nummer fyra, Reckless. Vi går vidare till en... Sjätte avdelningen, Sweet Soul Cake, har ju en, inlett karriären på bästa sätt. Tre segrar på fyra starter. Vart är enklare gäng och det Jag har aldrig riktigt blivit såld på den här hästen. Fin travare, men kapacitetsmässigt utmärkas inte på något vis. utan känns givet för mig att gardera som klar favorit. Vi tar med bland annat nummer två, Jailhouse How, som är på gång uppåt duger. Eh, glöm inte 4 croquet som 4 eh, som är mycket fartväl häst. Eh, vill jag ta fram som en av de bästa skrällbuden i omgången. Tar också med fem Ride the Lightning som har gjort det bra och 7 Dream of M som vi väntar lite. Glöm inte heller nummer tio Rescue Junit. också det är en häst som står på tur och vinna. Här finns det många eh, på gångare och eh, ja, jag vill gå emot favoriten. Jag går emot favoriten också, i den sjunde avdelningen. i nummer sju kasterbok och som vann på ett övertygande sätt senast. Men med spår utvändigt om fast så tror jag att han får ett tufft upp. Fass, som jag tror kommer ta hand om ledningen här, Han gjorde ju det eh, näst senast på Sovalla. Han hade ett femte spår. då. Vi ser hur han bara blixtrar till ledningen eh, utan besvär. Och jag tror att han når ledningen också här igen. Eh, då får kastebok och vandra utvändigt. Och med tanke på att det är kort distans så tycker jag att det är fördel för Fass som är oerhört formstark vid dagen. Han var minst lika imponerande när han vann från tredje-fjärde utvändet sist på Romme. Han blåste dem på en lång sida. Jag tycker det här är en riktig formhäst. Jag vet att det finns hästar emot men i och med att det luktar ledning för Fass så tror jag till och med att Kastuboko får tufft att utmana från utvändig position. Och det kan vara bra att ha lite eh, kort en hel del lopp, för jag tycker att det är öppet. också i avslutningen. Eh, Västerbo Prestige favorit tidigt. Det är väl tufft, kanske, även om vi vet att den mest kapabla hästen nu är hemma hos sin ägare. Och, eh, jag har inte full koll på hur träningsstatusen är där. Jag ska försöka luska ut det mer till imorgon, men kan i alla fall notera att kapacitetmässigt eh, har han väl ingen överman i det här loppet, men han är definitivt inte att lita på. Melby Ambulett visade to fortsatt toppform senast. Given. Fem very much. Eh, kiss Karsk är eh, ju en häst som eh, vi vet vad han besitter. Nummer två, Kostat Antisoldi, höll bra från ledningen senast. Räknas också igen. Blir det körning. Elva Paying guest, stark. Och tolv Bear with me, eh, som eh, har visat eh, Smygform blev fast senast och står väl på tur att ta lite klaff kanske och bara en tänkbar skräll här i loppet. Ja, detta var mina tidiga idéer inför V86 och därmed så tackar jag för mig. Vi kör inte på fredag den här veckan utan vi har istället V75 på lördagen. Och det kommer ett uppsnack i slutet av veckan också inför v 75